Här sitter vi i skogen med Victoria Hemmingsson från Hjärterum i Skåne. Och jag gissar att det här är ett hjärterum för dig. Kan du berätta var vi är? Ja, men vi är i Trollskogen. Och det ligger alldeles utanför Torna-Hällestad. Trollskogen heter det därför att här är fantastiska bokar, resbokar. Som vi ser här bakom. Som har blivit formade på ett lite annorlunda sätt. Och därför så heter det Trollskogen. Men vad är ett hjärterum för dig? För mig, det finns ju så många hjärterum. Och naturen är ju viktig för mig. Så, och i naturen finns det många hjärterum. Det är en plats där jag finner lugn, fokus, men också hittar inspiration. Du brukar också prata om naturen som glädjekälla. Ja. Kan du berätta? Ja, naturen är ju glädje och lycka. Jag blir väldigt lycklig när jag är ute i naturen. Jag brukar säga, ser du en liten människa med ett stort leende så kan det vara jag. Jag blir glad när jag är ute i naturen. Det ger mig så mycket. Så även om jag är nere och känner att jag orkar inte gå ut idag, så vet jag att jag behöver sparka mig i ändan så jag kommer ut. För jag vet att jag mår så bra när jag kommer ut. Och då undrar jag liksom lite, hur har du kommit fram till det här? Mm. Att det sysslar med det faktiskt professionellt också. Mm. Ja, det var egentligen, vad är det nu, 16 år sedan som jag flyttade från hus och trädgård till en lägenhet med balkong. Och när jag satt där på balkongen, så det var en fin balkong och härligt, och jag gjorde så gott jag kunde med växter. Men jag kände ändå att jag saknar gräs under fötterna. Så då började jag leta mig ut i naturen. Hulltofta naturcentrum som ligger utanför Hörby. Med markerade slingor, där var toalett och där var café och personal. Det kändes tryggt att börja där. Mm. Och sen har jag fortsatt mer och mer ut. Och är ofta ute på egen hand, för jag tycker att det ger mig väldigt mycket att vara själv i naturen. Du guidar grupper, har jag förstått också. Ja, men det gör jag. Ja. När jag upptäckte att naturen den har så många positiva effekter på oss och vad den gör med mig, så kände jag bara att det här är ju så häftigt. Den känslan som jag får när jag är i naturen, den vill jag dela med mig av till fler. Det finns så många som inte har upptäckt än vad naturen gör för oss. Så det vill jag sprida. Så jag har lite naturvandringar och tar med mig folk ut. Och jag vill gärna ta med mig folk som inte är så vana, nybörjare, som inte har upptäckt det ännu. För jag vill ge det till fler. Jag sitter här lite och funderar på, kommer lite från ämnet, men det kvittar. Det här med allt naturen kan ge. Mm. Är det någonting du tar med dig? Och då tänker jag både fysiskt, alltså med dig hem och och kanske även i sinnesvärlden, så att säga. Oh ja, det är det. Det kan ju vara ibland, jag plockar inte med mig så mycket, men man kan ju ta naturen med sig hem. En fin sten till exempel som jag har i mitt köksfönster. Så när jag sitter och äter så kan jag titta på den där stenen. Men det jag tar med mig i sinnet, det är den här glädjen som jag nämnde innan. Lyckokänslan av att vara ute. I allt detta fantastiska. Jag får också väldigt mycket idéer. Jag blir kreativ när jag är ute i naturen. Ja. Så av det jag sen gör, aktiviteter, de föds ute i naturen. Det är där jag får så mycket idéer. Och så tror jag att jag ska komma ihåg det när jag kommer hem. Men då har jag glömt det. Så att jag brukar ha block med mig och skriva ner. Eller i mobilen. Det heter ju Hjärterum i Skåne. Mm. Du är runt i Skåne, så det finns inga begränsningar egentligen. Nej, jag är runt i Skåne. Och att jag valde namnet Hjärterum i Skåne, det jag har alltid tyckt om hjärtan. Jag gillar hjärteformen. Mm. Och hjärta, det är ju, men det är kärlek, omtanke, glädje.
Och så jobbar jag ju med hjärt-lungräddning. Mm. Så jag tyckte att det var en bra kombination. Men hur letar du upp nya hjärterum? För dina vandringar till exempel? Ja, de kommer ju till mig på olika sätt. Dels så är det när andra berättar om var de har varit någonstans. Sen tycker jag ju det är roligt att utforska Skåneleden. Och den finns ju runt om i hela Skåne. Så man ser ju de här orangea skyltarna som vi ser där bakom. De kan man ju lägga märke till överallt när man är ute. Man kör så ser man, oh, där var en stig in där. Ja, man får ju kanske stanna där och titta. Har du märkt nu under den här pandemin med corona och hemester har man pratat om? Har du märkt någonting då med att vi är mer ute i naturen? Ja, det har jag verkligen gjort. Har det blivit trångt på stigen? Ja. Jag sa till några vänner när vi satt och pratade så sa jag, det har blivit trångt i naturen. Mm. Hur kan det bli trångt i naturen, var det en som sa. Jo, men det märks när du går någonstans där du brukar gå, där du aldrig träffar en människa. Och plötsligt så träffar du hur många som helst. Och du träffar de här hundägarna som inte respekterar koppeltvånget med sina lösa hundar. Jag är väldigt rädd för hundar. Så det gillar inte jag när de kommer med sina lösa hundar. Det har blivit väldigt mycket sånt. Mycket skräp i naturen har det blivit tyvärr. Väldigt mycket vitt papper och våtservetter som man lämnar efter sig. Och det är så sorgligt att se. Vi måste vara rädda om naturen. Vi vill ha den framöver också. Men det är positivt också att så många har hittat ut i naturen. Det är glädjande. Det är inte alltid man kanske har ork eller möjlighet att ta sig ut på en vandring. Vad kan man göra då istället? Ja, men det finns ju många alternativ. Man kanske har en, som jag har, en terrass med en liten gräsplätt. Där kan man ju vara. Det räcker ju att gå ut där en liten stund. Jag har en hammock som jag tycker är fantastiskt att ligga i. Så där kan jag lägga mig och titta upp i himlen. Man kanske har en trädgård. Så man kan gå lite längre ut. Man kanske kan ha en hörna, en favorithörna i trädgården där man kan njuta. En park i närheten eller bara en liten dunge. Man behöver inte ta sig så långt ut. Ofta så hittar man någonting nära sig där man kan få en stund. Den här veckan har vi uppmärksammat anhöriga lite extra. Ja. Det var den nationella anhörigdagen i tisdags. Ja. Och när vi pratar med anhöriga i mitt jobb som anhörigkonsulent så pratar vi om vikten av att försöka hitta någonting eller någonstans, en plats som kan ge både vila men också återhämtning. Mm. Det kanske kan vara de här ställena du nämner. Ja, visst kan det är. Som sagt, man behöver ju inte gå så långt ut. Man behöver inte ta sig så långt iväg om man inte har så mycket tid att komma ifrån. Utan hitta någonting precis i din närhet där du kan slappna av, fokusera på alla sinnena. Och man kan ju också titta på en naturfilm en stund eller sätta sig och lyssna på naturljud. Det är också ett sätt. Om man inte ens kommer hemifrån. Sätta sig i fåtölj och lyssna och blunda och tänka att jag är där ute. Ja, om man nu liksom är lite intresserad av att gå med i en sån här skogsvandring eller naturvandring och så vidare. Ja. Så undrar man ju att dels varför man ska göra det och vad som behövs. Ja, om vi börjar med vad som behövs. Så du behöver inte något speciellt om du ska gå in. Ta det du har. Ha ett par sköna skor och sköna kläder. Mm. Och var beredd på vädret. Regnjacka. Packa ner den regnjackan. Jag har ju alltid en ryggsäck med mig när jag är ute. Jag har mitt första elbenkit. Ifall det skulle hända någonting. Det är sällan det händer något, men naturligtvis har jag inte det med mig så händer det. Lite fika är alltid bra att ha. Det är alltid det är så gott att fika ute i naturen. Och varför man ska följa med mig ut. Det är därför att om jag inte är så van vid att gå ut i naturen så är det ju skönt att ha någon att följa med. Någon som känner till en bra plats, en skön plats
tryggt att gå i en grupp om man inte är van. Och sen kan man kanske efterhand vänja sig vid att gå ut själv. Ja, när jag började gå ut så gick jag ju alltid på markerade leder för att veta att jag skulle hitta tillbaka igen. Och gärna en karta med om jag inte har varit på platsen innan. Ja. Eller som det finns väldigt bra friluftsappar som man kan ha. Men man får ju tänka på att man inte alltid har täckning. Går du vilse någon gång? Ja, men det har faktiskt hänt. Mm. Det har hänt att jag har stått någonstans och inte visst var jag har varit. Och då är det ju bra att ha kartan med eller en bra app där jag kan hitta de här små stigarna som jag kanske har förvirrat mig in på. Mm. Sen kan man ju också lyssna på naturen. Hör jag trafik någonstans ifrån eller titta var finns det en stig? Även om det kanske är en liten upptrampad stig så brukar den ju leda någonstans. Någon har gått där innan. Och så gäller det ju inte att drabbas av panik utan sätta ner en stund på den här stocken eller stubben och stenen och andas och fundera vad ska jag göra nu. Har du några tankar kring hur man ska göra när man har en tuff vardag? Var hämtar man kraft och energi? Ja. Men det är just ge dig ut i naturen och du behöver inte gå så långt ut. Men ut, hitta någon skön plats och du kan bara sätta dig ner på en sten. På en stubbe och sitta där. Låt tankarna komma till dig men stanna inte i dem utan försök att låta dem bara passera. Ta av skorna och strumporna och sätt ner fötterna och känn naturen. Det är fantastiskt att lägga handen på mossan till exempel. Eller en skön trädstam och bara stå och känna. Det ger kraft. Det gör det. Så tackar vi Victoria för denna stunden. Och var är du nu på väg? Ja, men nu ska jag ge mig ut på det hållet och faktiskt följa Skåneleden där och se om jag kan hitta något nytt hjärterum. Ja, det var fint.